Ja, fredag och checkutdelning betyder ju dubbel glädje för våra vinnare som vi idag hittar Elit. Så vad säger ni? Vi tar och ringer upp dem. Nu! Hallå där, Marcus. Kul att jag fick tag i dig. Hur står det till? Jo, men det är bra. Vad pysslar du annars med på fritiden då? Ja, men det blir ju mycket pyssel hemma på gården och ja, men lite skoteråkning och... Skoteråkning? Ja, då pratar vi vintersnöskoter antar jag. Precis. Vad härligt. Hörru du, jag tänkte nog inte hålla dig på halster längre. Så här ligger det till, Marcus. Du har en lott och på den lotten har du idag vunnit 100 000 kronor. Åh, herregud. Ja, det var inte dåligt. Det kunde man ju aldrig drömma om. Marcus, sista frågan. Hur låter det nu när man har vunnit 100 000? Yay! Härligt, härligt. Härligt, Marcus. Jag säger stort, stort grattis till 100 000 kronor i fredagschansen. Tusen tack. Härligt. Hej då, Marcus. Hej då. Ha det bra. Men hallå där, Mia. Kul att ha dig på tråden. Hur står det till? Jo, men det är bra. Vad härligt, vad härligt. Mia, vad gör du annars på dagarna då? Jag har en 5 veckors bebis. Oj. Hemma. Då är det ganska fullt upp, eller? Ja, jag har precis fått han att somna. Ja, men kolla där, vilken söt liten rackare. Men om du får drömma nu då, vad skulle du helst vilja ha? Alltså jag vill ju gärna ha ett växthus. Jag har ju alla mina planter inne då. Förutom om det är riktigt, riktigt fint väder ute. Det blir ju mycket tomater och gurka och zucchini. Zucchini lite rädisor och sånt där, men det går ju odla ute då som tur var. Mia, så här ligger det till. Du har ju 2 lotter och du har vunnit 100 000 kronor per lott. Nej, skojar du? Åh, herregud. Ja, nu får jag mitt växthus. Eller hur? Ett riktigt kanonväxthus. Åh, Gud! Woho! Berätta, Mia, hur känns den här vinsten nu? Ja, men att jag kanske kan vara föräldraledig längre med den här lilla bebisen. Och det är väl det som är den största fördelen. Jag är jätteglad. Så himla glad. Perfekt. Vad glad jag blir att höra det, verkligen. Stort grattis. Lycka till med växthusbyggandet och odlandet framöver. Tack så jättemycket. Hej då. Hej då. Hallå där, Ann-Kristin och Thomas. Hur står det till med er idag? Det är bra. Hallå, hallå. Kanon. Ser ni var jag ringer ifrån någonstans? Ja. Jajamän. Ni är 2 av 11 vinnare i Elit som har vunnit i fredagschansen den här veckan. Hur känns det? Oj. Bra. Ja, oh, fantastiskt. Hör ni, hur är pulsen? Vem är mest nervös av er? Den är båda svåra. Då ska jag inte göra pinan så mycket längre. Ni har ju varsin lott och ni har vunnit 100 000 kronor per lott. Oh my god. Men Jesus. Ann-Kristin, försvinn inte nu. Kom in i bild. Svimma hon eller vad hände? Nej. Oj, oj, oj. Tack så hemskt mycket. Ja, tack, tack. Härligt, härligt att se. Hörrni, Thomas, Ann-Kristin, jag säger stort, stort grattis till er båda. Ha en härlig höst nu. Tack så hemskt mycket. Tack själv. Ha kanon du med. Härligt, härligt hörrni. Hej då, hej då. Hej då.